matchen mot Tyskland. Jag här inne märks ju till exempel att det är fler och fler folk för varje dag. Men annars så märks vi lite på träningarna och lite på känslan i gruppen. Med tanke på att du till vardags bor och spelar i Tyskland, hur viktig är den här matchen för dig och laget? Alltså för mig personligen, om man ser till när jag kom tillbaka till Wolfsburg efter sommaren, så betyder det såklart mycket, för jag har fått mycket gliringar tidigare år. Men det är klart att ja, i grund och botten betyder det bara 3 poäng. Vi måste ändå liksom fortsätta mot Ryssland och mot Italien. Men självförtroendemässigt kan det betyda mycket om vi vinner på måndag såklart. Hur mycket av de här gliringarna triggat dig nu då inför EM? Ja, de triggar väldigt mycket både på träningar hemma och när det kommer till de här mästerskapen. Så att, de har inte riktigt den där ödmjukheten efteråt. Så att, jag känner mig väldigt, väldigt taggad. Slutligen då, hur kommer det gå mot Tyskland? Vi vinner. Det är vårt mål på måndag. Sen, det är lätt att dra upp denna matchen väldigt, väldigt, väldigt högt. Liksom, men det är fortfarande